Larsson recenserar. Framsidesbilden till Fantomen nummer 16 2013 är gjord av Viluto och Matozzi, som vid det här laget har över 20 Fantomenomslag bakom sig. Den här gången är motivet dramatiskt. Fantomen står med den till synes livlös guran i famnen. Det är fullt tillräckligt för mig för att förstå allvaret, och det är snyggt utfört i praktiken. Ett lyckat omslag. Det här numret innehåller två Fantomen-berättelser. Först ut är Dödlig pandemi, som är ett nyskrivet äventyr av Philip Madden och Sel Veluto. Berättelsen börjar då en svårt sjuk man hittas liggande ensam i djungeln. Mannen förs till guren i Bandarbyn, då han förmodas kunna hjälpa mannen. Guren är dock rådvill och kan inte bota honom. Det visar sig att mannen är anställd hos Asena, ett företag som nyligen har etablerat sig i Bengali. Fantomen misstänker något fuffens och börjar undersöka saken noggrannare. Spåren leder Fantomen till Asenas fabrik nära Morristown. Han tar sig in och gör obehagliga fynd. Det visar sig att Asena utvecklar ett nytt virus för att sprida en dödlig smitta som företaget senare kan ta bra betalt för att sälja medicin emot. Snart lyckas Fantomen konfronteras med Asenas grundare, Sergej Timurov. Under tiden har guran insjuknat på hemmafronten och kan bli hastigt sämre. Fantomen tvingas kämpa mot klockan för att hinna rädda både sig själv och sin vän. Dödlig pandemi är en spännande story. Den har ett väldigt modernt tema. Fifflande företag är ju en realitet även i vår värld, även om det inte direkt bekämpas med Fantomens metoder. Nyheter om epidemier cirkulerar tyvärr regelbundet i media. Det är ett av mänsklighetens gissel. Manuset är tajt och antagonisten Timurov är en väldigt slemmig skurk som det är ett nöje att hata. Generellt i hela äventyret så är persongalleriet starkt. Att storyn dessutom utmärkt tecknad gör inte saken sämre. Dödlig pandemi är ett av 2013 års bästa Fantomen-äventyr. 1963 kom det första svenskproducerade äventyret med Fantomen. Det hette Skatten i Dödskallegrottan och kommer med anledning av det lilla 50-årsjubileumet i repris i detta nummer. Det är tecknat av Bertil Wilhelmsson, men det är lite oklart vem som har skrivit det. Berättelsen handlar om ett gäng banditer. Det leds av kvinnan Bell, som gärna skulle vilja lägga beslag på djungelns rikedomar, som hon tror finns, men hon vet inte riktigt hur. Men snart kommer det att visa sig att ödet spelar banditerna i händerna för ett tag. På ett flygplan med destination Morristown sitter Fantomen och Diana. På samma plan råkar även Bells banditgäng sitta. Dessvärre blir någonting fel på planet och det tvingas nödlanda i havet, inte långt från Fantomens hemtrakter. Överlevande passagerare lyckas simma i land på en närliggande ö där det lämpligt nog visar sig att Fantomen har en båt gömd. Då slår banditerna ner Fantomen och seglar iväg i båten själva. På den vägen är det. Genom oerhörd tur lyckas gänget så småningom förirra sig in i djungeln och fram till den legendariska Dödskallegrottan. Manuset till den här historien är väldigt svagt. Allt som sker verkar hända slumpmässigt. Bell och hennes skurkar är tämligen inkompetenta och Fantomen känns ganska naiv och klantig här också. Men det har även en viss charm på samma gång. Wilhelmssons teckningar är inte särskilt vackra. I stor mån försöker han efterlikna Wilson McCoys stil, men det mesta ser stelt och oproportionerligt ut. Skatten i Dödskallegrottan är ett lågvattenmärke som serieäventyr, men ändå den viktiga startpunkten för den skandinaviska produktionen av egna Fantomen-äventyr, och på så vis är storyn väldigt intressant och trevlig att läsa. Tidningen har två stycken Fantomen-faktaartiklar med anknytning till äventyren i numret. Den första artikeln handlar om influensavirus med utgångspunkt i spanska sjukan, som var en synnerligen dödlig epidemi för runt 100 år sedan. Detta är en välskriven text som har en tydlig anknytning till tidningens titeläventyr. I den andra artikeln skriver Claes Rimerti om hur Fantomens egenproduktion av svenska och skandinaviska äventyr har utvecklats sedan 1963. Det var ingen rivstart som den tidens redaktion gjorde, utan den har utvecklat sig mer och mer under decenniernas gång. Ulf Granberg är centralfiguren i den utvecklingen och hans namn nämns ett flertal gånger i texten.
I det här numret får vi se vilket omslag som blivit framröstat av läsare till 2012s bästa Fantomen-omslag. Vinnare blev Selvi Luto och Eugenio Matozzi med omslaget till Fantomen nummer 1415. Detta är en ståtlig bild med Fantomen och Fantomenklippan. Bilden sitter dessutom som en poster i mitten av tidningen. Tvåa i omröstningen blev Heine Bade med sitt omslag till nummer 27. Och trea blev Rolf Goos med nummer 4:s omslagsbild. I slutet av numret har vi även ett par sidor med Herman Hedning för att öka humorkvoten i tidningen en smula. Denna gång handlar det om himlakroppar och avföring. Fantomen nummer 16, 2013 är ett solitt nummer. Det har ett väldigt bra Fantomen-äventyr plus ett annat äventyr av stort seriehistoriskt värde. Båda är trevliga att läsa på sina sätt. Dessutom är det övriga materialet också starkt med den snygga posten och de välgjorda Fantomen-fakta. Nummer 16 är en bra tidning. Tack för att du har lyssnat. Titta gärna på en annan recension eller prenumerera på min kanal. Ha en fortsatt bra dag.